Hej och välkomna då till grundläggande programmering. Jag är sjuk som ni kanske hör. Jag står här med feber och är lite förkyld och sådär, men jag ska väl försöka överleva de här 40-45 minuterna som jag ska hålla på här. Vad det kommer ta att göra här nu är att förklara lite hur den här kursen är upplagd och sådär, och allting utgår härifrån. Det som ni ser här nu då, den här kursens webbplats. Här hittar ni all information. Typ i alla fall, va? Det är inte som så att du kommer använda någon annan informationskanal eller något sånt där, utan allting som är viktigt beträffande kursen, det kommer ni att hitta här. Och ingen annanstans egentligen. Sen så finns det ju massa material till kursen såklart då, i form av övningsuppgifter, examinationsuppgifter och liknande. Ni hittar dit härifrån. Jag kommer att prata mer om de här sakerna. Men en väldigt, väldigt viktig sak, eller ett par viktiga saker, bara för att ni verkligen ska trilla in på kursen, det är att ni ser till att ni är registrerade på kursen först och främst. Va? Det här med självregistreringen. Och sen när ni väl har gjort det där, då är det jätteviktigt här att ni går in och fyller i profilinformationen. Nu är inte jag inloggad här på något sätt, men det här kräver alltså att man loggar in då med det användarnamn och lösenord som ni använder för att komma åt övriga tjänster då, som kräver autentisering på något sätt här på universitetet då. Det vill säga samma användarnamn och lösenord som ni använder när ni kommer åt er studentwebmail då. Får ni se till att logga in här nu då, och sen så får ni se till att fylla i profilinformationen som finns där. Och det handlar om att ni ska tala om vad ni har för något användarnamn på någonting som heter GitHub och så vidare. Och det här är väldigt viktigt då för att fortsättningsvis i kursen, för att ni ska kunna följa kursen. För det bygger här på att ni jobbar med vissa verktyg som jag kommer att prata lite mer om här alldeles strax. Jag bytte skiftare här precis. Ja, du var på Kalmar Sund. Ja, precis. Kan jag låna ditt kort? Jag låste ut mig. Jag behåll det så länge då. Så han låser ut oss alla. Självregistrering på kursen var det viktiga, och sen så den här profilinformationen som kräver att ni, att ni loggar in då, så att ni kan fylla i ett formulär med lite information som vi efterfrågar. Allting sånt här, det finns beskrivet i kursens bok så att säga, för allting finns i kursboken. Här hittar ni information runt omkring kursen i form av guider, övningsuppgifter och examinationsuppgifter också. Så allting finns färdigt här. Sånär som på del 2 som jag inte har skrivit in eller skrivit om inför året, utan de uppgifterna kommer jag att arbeta om lite grann. Men jag har några veckor på mig att göra det, så det är inte riktigt färdigt. Men del 1 i alla fall är färdigt. Examinationsuppgifterna är färdiga, så ni kan redan nu gå in och kika på examinationsuppgifterna som gäller från den här kursen. Om ni så önskar. Så ni vet vad det här handlar om egentligen. Och för att ni ska kunna komma igång, då finns det ett gäng guider här också som man lämpligen går igenom. För hur ska ni annars veta hur jag vill ha det och Johan vill ha det i den här kursen? Så här hittar vi de guiderna som finns i ditt alldeles egna GitHub-konto. Ni måste skapa ett sånt här konto på någonting som heter GitHub. Följ guiden så blir det inga bekymmer, va? Och när ni väl har gjort det här, då kan ni ju meddela kursledningen ditt användarnamn på den här tjänsten GitHub, och då är det bara att följa den här guiden. När man väl har gjort det, så är det väl dags då att få kika lite på de programvarorna som den här kursen kommer att använda. För ni sitter ju och har egna datorer, så då måste ni installera lite programvaror också. Och då kör vi med någon programvara som heter Git, något som heter Node.js. Vi kör med Visual Studio Code. En förändring i år gentemot tidigare kursomgångar. Det är alltså det verktyg som jag använder för att skriva källkoden som ni senare ska ta och exekvera då med hjälp av Node. Följ guiderna, det får ni inga bekymmer. Okej,
Och så ska man komma igång med sitt, det här som ni skapar på GitHub, som heter repo eller repository. Så det finns steg för steg för steg hur man gör saker och ting, och det fastnar alla steg och några till som finns mera, så vi har inte hoppat över någonting. Så förhoppningsvis följer man de här till punkt och pricka nu då, läser innantill, och det är en urusla på det, vet jag, som har hållit på med det här i 25 år. Det är det svåraste, det är mycket, mycket svårare att läsa andras instruktioner än att skriva dem. Men följ instruktionerna så får ni inga bekymmer i alla fall, hur som helst. Och sen så står det någonting här att komma igång med sin övningsuppgift och så vidare. Men alla de här grejerna, det bygger på att man har gått in på sin profilinformation och talat om för kursledningen vilket användarnamn ni har på GitHub. Så det där skulle ni ha gjort igår alltså. Det har varit jättebra då. Det är 41 stycken av 196 som har gjort det här precis innan jag gick ner här. Så ni är några stycken som inte har gjort det. Och framförallt ni på campus har inte gjort det, för det är bara 4 här på campus som har gjort det här. Så det är en viktig sak i alla fall. Se till att göra det så fort som möjligt, eftersom det inte finns någon automatik här. Det betyder helt enkelt att Johan eller jag eller någon annan är tvungen att göra lite handpåläggningar. Så från det att ni meddelar kursledningen ett användare på GitHub, så tar det alltså lite tid. Det kanske kan ta ett dygn innan ni får det uppgenererat, det som ni behöver då, för att ni ska kunna följa de här guiderna. Va? Så gör det här så fort som möjligt alltså. Ni behöver inte springa och göra just nu, för det blir alldeles för stökigt att göra, men ja, så snart som möjligt, va? Självregistrering på kursen, profilinformation, det är de två viktigaste sakerna som ni har nu då. Så att vi kan komma igång och jobba med saker och ting i kursen då. Och vad är det för någonting ni ska jobba med då? Ja, det är övningsuppgifterna. De är inte examinerande på något sätt, utan det enda som är examinerande moment, provmomenten i den här kursen, det är examinationsuppgifterna. Men för att klara av examinationsuppgifterna måste man göra övningsuppgifterna, och för att kunna göra övningsuppgifterna måste man fylla i profilinformation. Ja, just det. Och för att man ska kunna göra övningsuppgifterna och examinationsuppgifterna måste man ju såklart också då fylla i den här profilinformationen, för annars så skiter det sig kraftigt. För det kommer att göra för hälften av er ändå ungefär. Så bör man titta lite på dem som är jämt, och så tänker man att det ska inte bli jag i alla fall. Men det är bra det, vi ska ha igenom 196 då som är registrerade för närvarande. Det kan bli ju ända upp till 260 på den här kursen. Hua. Men vi får väl se hur många det blir i slutändan i alla fall. Okej. Okay. Nu har jag pratat om en massa som jag kommer att prata om en gång till. Nästan i alla fall, men vi ska köra bara en introduktion här då. Nu har jag 35 minuter på mig att veva igenom de här bilderna som jag har här. Och det går jättebra att avbryta mig och ställa frågor och sådana här grejer. Jag vet inte hur Johan ska förmedla frågor från distans, för det har vi inte hunnit prata om. Så ni på distans, ni får väl fråga Johan, så får han väl svara efter eget gottfinnande. Eller om det kan vara av intresse för oss alla, så får väl Johan förmedla de där frågorna till mig på något sätt. Det är mycket roligare om det här blir en dialog istället för en monolog. Ja. Då kan jag vila halsen också emellanåt. Vi får se hur många det är som får en syl i värdet här nu under de här 9 veckorna som den här kursen pågår under föreläsningarna. Jag föreläser bara i den här kursen, så det är ju roligt att prata. Ja. Okej, sån här liten skylt, det finns i de flesta presentationer, det finns i samband med allt material också. Det är nämligen att allt det som jag skriver, det äger jag. Det är ingen som får göra någonting med det. Det är copyright på det. Lärarundantaget heter det här i Sverige. Det är bara för att jag ska kunna trycka upp kompendium och stå och kränga till er för dyra kronor. Va? Men sån är inte jag, utan jag lägger ut det här med en CC BY, ja, 4.0 är det väl då, Creative Commons. Så det är vem som helst får göra vad som helst med det här. Bara man talar om vad man har tagit ifrån. Så jag är glad då. Vi har det här på de flesta kurserna inom de här programmen som ni läser. Att så här ser det ut. I alla fall här är Kalmar-kurserna. Så tycker ni något är fantastiskt bra, då är det jättekul att ni tycker det. Och ni kan använda det precis hur som helst. Och allt det här materialet också.
Men du ser här nu, jag är ju inte inloggad va? Full tillgång till allt material. Man behöver inte logga in. Vem som helst på jorden kan gå in och kolla på det här. Hur man, varför man nu skulle vilja göra det, håller jag på att säga. Det är ju knappt ni som läser kursen gör det för fasen. Men allting är fritt hur som helst på det ena eller andra sättet va? Och kursledningen då, som jag vet idag i alla fall hur den ser ut. Vi får väl se då hur många ni blir och hur många vi behöver bli i kursledningen. Men Mats, det är jag det. Lock då, som är kursansvarig och kursledare, betyder helt enkelt att det är jag som svarar för all administration. Jag är en ledare då som står och pekar och talar om för Jakob när han ska hoppa och när John ska hoppa. Och sådär, så hoppar de då förhoppningsvis då. Och sen så har jag Johan då. Det är lite kompanjonskap. Vi försöker alltid vara två stycken kursledare på en kurs. För att det ska bli någon kontinuitet om det är någon av oss som inte kan närvara av någon outgrundlig anledning. Men vem av oss kommer ni att träffa på då? Ja, typ alla fyra då, eller sex eller sju eller hur många vi nu kommer att bli här i slutändan som är inblandade i driften av kursen. Men det är jag och Johan som är i alla fall huvudansvariga för kursen. Och det är jag som har störst huvud i det här sammanhanget då, eftersom jag som står och föreläser här och får träffa er och göra det här roliga momentet då va. Medan Johan får sköta lite administration och annat. Då kan man ju undra hur som gör Jakob och John då. Finns de bara med här då? Nej, vi har ju någonting som heter handledningar då. Vi har ju bara ett obligatoriskt moment, eller två obligatoriska moment i kursen egentligen. Det är alltså de muntliga examinationerna då. Det är två stycken. Så någon av oss fyra då kommer ni ju springa på då i samband med de här muntliga examinationerna. Och förhoppningsvis ordnar vi det på det viset så att ni slipper träffa Jakob två gånger. Det kan ju vara jobbigt. Det kan vara ännu jobbigare kanske träffa mig två gånger, eller John, han är en elak jävel. Så han ska man akta sig för då va? Men vi försöker alltid göra som så bara för att vi ska få en bättre, ja, mer rättvis bedömning helt enkelt. Att ni träffar olika examinatorer vid de olika examinationstillfällena. Och sen såklart så har vi handledningstillfällen då. Och det är jag och Johan då som hittills då kommer att jobba med de sakerna. Medan Jakob och John håller på med examinationerna. Och så blir det kanske några till, jag vet inte. Vi får se vad det slutar. Alltså som kursansvarig, alltså, man har ingen över sig i Sverige. Jag kan göra precis vad jag vill. Det är ingen som kan bestämma över mig. Men gudar är väl inte. Och så finns det någon elak jävel här då. He who can does och he who cannot teaches då. Den tycker inte jag är bra. Sen har vi något som någon okänd har skrivit och det är inte jag som har skrivit det där. Men alltså, those who can do och those who can do more teaches. Det är jag det. Jag kan lite mer än vad jag står och lär ut här i kursen. Och för all del, det gäller Johan och Jakob och John. Det handlas med kursledningen också såklart. Alltså. Men vi är inte ofelbara. Gör vi fel så säg till. Så rättar vi till det va. Vänta inte med tills kursen är slut med att tala om när ni tycker att någonting är tokigt i kursen. För då kan vi inte åtgärda det under det här kurstillfället som ni läser. Eller hur? Det är väl mycket bättre så för att vi får chansen att fixa till saker och ting under de här veckorna som ni läser kursen. Om det är någonting som ni är missnöjd med. Jaha då, fasen, då, hur ska jag göra? Ska jag skicka ett mejl till kursledningen eller använda Slack eller någonting? Ja, det ska ni. Det gör ingenting att det står att det är Kalle som tycker att Mats suger som föreläsare. Han borde skärpa sig inte och svära så mycket och så vad det nu kan vara för någonting va? Jag kan skilja på sak och person. Det är inte som så att jag kommer sitta och plåga Kalle i samband med någon examination eller två. Bara för att han tycker att jag inte är den bästa föreläsaren som han har haft under sin tid i skolbänken. Men återigen, när ni tycker att någonting inte fungerar som ni förväntar er, tala om det för kursledningen, så har vi en chans att göra någonting åt det va? För vi är ju inte gudar, vi kan vara lite till, eller hur? Kursens mål, de är som klippna och skurade direkt ur kursplanen och det är de här åtta
målen som vi kommer att examinera er under de muntliga examinationerna. Så de frågorna som ni kommer få besvara, den koden som ni kommer att skicka in i samband med den muntliga examinationerna, det är de här målen som vi kommer att examinera dem emot. Och här står det ett och annat uttryck som ni säkert inte känner till just nu, men om 9 veckor kommer ni att göra. Sen finns det ju massa sådana här grejer, eller massa, det finns några grejer här som kanske är lite luddiga och fluffiga. Jag menar, skriva kod som uppfyller och ställa krav för god kodkvalitet. Vem är det som bestämmer vad som är god kodkvalitet då? Ja, det är gudarna i kursen, det vill säga kursledningen och andra, va? Och sen har vi lite verktyg också som ni ska ta och installera, men det hittar ni i guiderna hur ni bär er åt då. För det är den som bestämmer vad som är god kodkvalitet i den här kursen. Ja. Vad kommer det här att leda till, de här 8 målen då i slutändan? Det är det som står längst ner här då. Ni kommer kunna skriva enklare applikationer då i JavaScript. Vad ska man med det till då? Vad är det för latch att liksom gå på en kurs på universitetsnivå och kunna skriva enklare grejer? Vad fan? Ja, men det är bara för att ni ska kunna fortsätta sen och ha någonting att bygga på, för den här kursen är det förkunskapskrav för kommande kurser där ni kommer ha fördjupad kunskap såklart i det här med att skriva kod som har med JavaScript att göra, vilka sammanhang man nu gör det. Men förutom att ni kommer så att säga att fördjupa era kunskaper i själva JavaScript, så de grejerna som ni lär er här i den här kursen, de kommer ni ha användning för sen när ni lär er andra programspråk. Och det kan vara allt ifrån just Java till C-sharp till PHP eller vad det nu är för några språk som ni kommer att komma i kontakt med under utbildningen. Och efter utbildningen också för den delen, va? För lärande är ju inte slut bara för att ni är färdiga här på universitetet. Men hur som helst, här har ni då kursens mål. Det är det som ni ska kunna då i slutändan, är tanken. Kurslitteraturen då. Jag tror det är 3:e gången som vi kör den här kursen med den här kurslitteraturen. Första gången vi körde den här kursen, då stod det Eloquent JavaScript Second Edition, bla bla bla, en bra bok. Som du självklart får använda under examinationerna. Nu står det inte en bra bok längre, för den är inte riktigt bra tyvärr. Jag har inte skrivit den. Nej. Den är hyfsad i alla fall. Framförallt så är den hyfsad de första kapitlen. Men de senare delen av boken är inte så bra. Då är det en jäkla tur att man inte behöver betala en massa pengar för den här boken. Om man inte nu tycker det är kul att sponsra Bokus eller Amazon. Eller vad är det till? Jag måste räkna upp här i statliga sammanhang som jag inte gör att göra reklam för några. Ah, skit i det. Den finns nämligen fria tillgång på online via eloquentjavascript.net. Där finns hela boken, rubb och stubb. Man betalar inte en krona för den här. Tryckt så kostar den väl ett par 300 spänn eller någonting sånt där. Jag menar, har man ett bord som vippar här hemma så kanske man vill köpa den här. Eller ungefär sådär. Så. Ja. Men den finns ju alltså fria tillgång online. Och vi kommer att försöka ge referenser till annat material i de fallen då vi i kursledningen anser att kurslitteraturen är otillräcklig. Va? Där har vi boken som vi ska ta och använda. Nej, vi ska inte översätta den här, för allt material här, eller all kurslitteraturen är i alla fall på engelska. Programexempel, kommentarer och sånt där är på engelska. Jag föreläser på svenska. Övningsuppgifterna och examinationsuppgifterna är skrivna på svenska. Den kurslitteraturen i sig är på engelska. Och sen ska vi inte prata om alla uttryck som finns också. Som det blir väldigt konstigt om man översätter allting till engelska. Men hur som helst, så är det som så att vi ska inte ta hela boken här under 9 veckor, utan det är väl den första delen där som vi kommer inte riktigt ihåg. Del 2, det är väl det som händer lite längre fram här i utbildningen, typ nästa läsperiod. När man kommer att prata JavaScript ihop med en webbläsare.
Men vi ska ta och bara lära oss språket här nu då. Då ska vi inte blanda in någon webbläsare. Det är det som första delen handlar om här. Och kommer vi att prata om kapitel 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 och sen så 11 också då. Och de första kapitlen i boken, de är bra. Har man inte kodat tidigare så blir det enkelt att komma igång med hjälp av den här boken i alla fall. Finns det något mervärde i förutom att den är gratis? Att man använder sig av online-versionen då? Ja. Det finns ju lite exempel här. Tog jag den första kapitlet här på någon sida som jag inte kommer ihåg vilken det är på nu då. Och här så ser vi då någonting som kallas ett uttryck då. 100 plus 4 gånger 11. Run code. Här kan jag alltså gå in och modifiera exemplen som finns i boken och sen så kan jag köra och exekvera koden och så ser jag vad det är för någonting som händer då. Och tydligen så blir då 100 gånger eller 100 plus 4 gånger 11 då, det blir 144. Vad händer om jag sätter en parentes eller 100 plus 4 då? Det kan man ju fundera på. Och så kan man ju få svaret också att det blir 1144, va? Så här kan vi alltså gå in och använda oss av onlineboken och så kan vi då, i den mån vi hittar intressanta exempel, så ställer man en massa frågor när man sitter och läser boken. Vad händer om jag gör sådär då? Och så får man själv fundera ut det. Här räcker det med att man funderar ut vad det är för någonting man undrar över egentligen. Och sen kan man gå in och prova det med en gång i boken. Det är rätt schysst tycker jag i alla fall. Okej då, jag känner ju till en mycket bättre version av en bok som tar upp JavaScript från grunden än den här då. Ska jag sitta och tiga om den boken eller ska jag tala om den för kursledningen så kursledningen kan lägga ut den informationen så att alla kursledtagare kan hitta den här fantastiska källan till kunskap beträffande JavaScript. Ja, man ska ju hålla det för sig själv såklart. Nej. Eller något får jag väl säga då, för vi pratar ju lite javascriptska här kanske, va? Det är en operator som vi kommer till nästa vecka, eller när det nu är. Man ska ju tala om det såklart, så sprider vi denna fantastiska kunskap och sen så står jag här och visar upp att ja, men Kalle han hittade den här boken förra året, den är mycket bättre, så den kör vi på. Så jobbar vi här. Vi delar med oss av kunskapen så att vi kan få ännu mer kunskap, va? Men första delen av kurslitteraturen 1-11 är den som vi jobbar med. I alla fall under de här 9 veckorna. Är det någon som har pluggat på universitet eller högskola tidigare här då? Okej, några stycken då. Läst på tekniska utbildningar eller så kanske? Ja, 10 veckor är en period, 10:e veckan. Då pluggar man stenhårt 2 dagar innan tentan. Så att man klarar av den. Och sen så slackar man rätt så ordentligt då under de första 9 veckorna. För någon gång måste man ju festa, eller hur? Jag har själv pluggat. Så därför så lägger inte jag upp mina kurser på det viset. Utan vi gör som så att vi har kontinuerlig examination. Nu är ni 260 som är registrerade på kursen. Så det blir jobbigt att ha examinationer varje vecka. Det blir jobbigt att ha examinationer var tredje vecka. Så därför finns det bara 2 examinationer. Så om 5 veckor, då råkar ni ut för den första examinationen här. Och de övningsuppgifterna som ni ska jobba med under de här 5 veckorna, de finns redan publicerade. Så de skulle ni kunna börja jobba med redan nu om ni så vill. Då. För de är förberedande då inför den första examinationsuppgiften som handlar om att ni ska lösa en uppgift och skicka in koden så att vi i kursledningen kan ta del av koden. Och sen så kommer vi att ställa lite frågor runt den här koden för att förvissa oss om att ni verkligen har skrivit den här koden på eget sätt eller egenhändigt. Och sen så har vi då ett batteri med frågor vi ska plåga er med också. Och det är egentligen 2 stycken. Vi undersöker ju såklart så att ni uppfyller de här olika målen då som jag visade på några bilder senare. Det är som de här muntliga examinationerna.
Och teorin då, det är ju det som vi, alltså vad ni kan i teorin, men ni ska också visa vad ni kan i praktiken då. Okej, då ska vi släppa er helt vind för våg. Det är bara det här första tillfället och sen så bye bye och sen syns vi i examinationstillfället. Nej. Utan det finns ju lite andra schemalagd verksamheter, så vi kommer, idag är det ingen föreläsning, det är någonting som heter introduktionsföreläsning i schemat där, utan vi kommer ha föreläsningar här, några stycken, 8 står det där, att 2 timmar då, 2 gånger 45 minuter. I princip så är det en föreläsning i veckan. Den här första veckan nu så har vi introduktionsföreläsning och sen så har vi en föreläsning imorgon tisdag och en på torsdag. Men därefter, de följande veckorna, så är det alltså en föreläsning i veckan. Om 2 timmar. Handledningstillfällen. Så kommer det finnas då 2 timmar handledning. Och det ger vi ju handledningen antingen ni som följer kursen på distans. Eller ni som läser den här på campus. Och sen så har vi de här examinationstillfällena. Och varje examinationstillfälle tar ungefär 30 minuter. Och eftersom det är 2 examinationstillfällen så blir det alltså en timme totalt som ni kommer vara instängda i ett rum med en kursledare av något slag. Va? Eller om vi tar det på distans så är det via Skype där företrädesvis. Och funkar inte Skype så kör vi något som jag inte kommer ihåg vad det heter. Men Google tillhandahåller det i alla fall. Så det kan vara lite struligt de här första gången som vi kör en muntlig examination. Och det gäller framförallt det på distans då, när vi ska ha igång allting sånt här, va? Alltså att saker och ting fungerar så att vi kan kommunicera då, via Skype till exempel. Så därför är det jättebra då för man är på de här jobbar med övningsuppgifterna och använder sig av handledningstillfällena. För då kan vi liksom verifiera att allting sånt här fungerar så att vi slipper få massa förseningar samman med den muntliga examinationen. Men det gäller det framförallt det på distans då. Övningsuppgifterna, de ska ni ju såklart jobba med oavsett om ni är på campus eller på distans då. Alltså, så jäkla roligt är det inte att konstruera övningsuppgifter så att jag gör det för skojs skull. Utan gör det för att ni ska klara av kursens mål. Inte att ni ska klara examinationen, för liksom, klarar man av kursens mål och klarar man ju examinationen. Det är det som är målet med allting. Va? Sen har vi liksom föreläsningar och det är det som är ungefär ser ut som det gör nu här. Handledningstillfällen, det är ungefär gamla traditionella labbar. Man kan fråga lite saker runt omkring saker och ting som man jobbar med då. Examinationstillfällen, muntlig examination. Sen har vi något som heter peer instructions här då. Vad är det för någonting? Ja, det får ni väl se när vi kommer dit då. Men det jag kan säga angående det här, det är ju ingenting av de här förutom examinationstillfällena då, är obligatoriska moment. Det är bara de som är obligatoriska. Men för att det ska bli någon vits med att ha någon sån här peer instruction och för att man ska ha något utbyte av det, då gäller det att man kommer dit då, och deltar. De kan man säga mer eller mindre är förberedande inför de muntliga frågorna som dyker upp i samband med examinationstillfällena. Sen finns det såklart frågor under examinationstillfällena som inte man har diskuterat exakt på samma sätt som man kan ta upp en fråga under peer instruction. Men i princip så är det så här att jag kommer att lägga ut en fråga med 4 svarsalternativ. Ni sitter med era enheter, får vi väl säga då. Antingen om det är mobil eller dator eller vad 17 nu är för någonting. Och så svarar ni på den här frågan. Och sen när svarstiden har gått ut och tittar jag på det så ser jag då att 80% har svarat rätt på den här frågan då under peer instruction. Ja, vad fasen, då kan ju du det där som grupp i alla fall, va? Och då hastar vi vidare till nästa fråga. Är det som så att ni suger på den här, eller merparten gör det i alla fall, och det är bara 30% som har rätt, men fasen, då är det ju någon som har misslyckats, eller hur? Vem då? Det är jag som har misslyckats med att hjälpa er att lära er det som frågan rör. Jag kan ju inte lära er något, eller hur? Det måste ni göra själva. Jag kan däremot ge förutsättningar att lära er saker och ting. Men hur som helst, alla de här läraktiviteterna som finns i kursen, de syftar ju på något sätt då i alla fall, hur som helst, att ni ska klara av kursens mål så ni får ett slutbetyg i kursen. Så en bra student då,
Och med en bra student så menar jag inte en student som klarar av kursen som så. En bra student för mig, det är någon som är smart nog att utnyttja de resurser som kursen erbjuder. Det vill säga, jag går på föreläsningarna, jag deltar i de här två stycken peer instruction 4 timmar av mitt liv. Va? Varför väljer man bort någonting sånt? Eftersom det kan ge mig så mycket mer i slutändan. Handlingstillfällen. Ja, det är ju populärt att skita i och det är jättebra. Hur många är det som planerar att köra på kursen? Ingen. Ja, det är bra. Då får vi fullt på handlingstillfällena, för det brukar nämligen vara omvänt proportionellt på något sätt till det där. Eller direkt proportionellt blir det väl då, va? Nämligen är det som så att man inte går på handlingstillfällena, då klarar man inte av det här med examinationstillfällena. Och det, alltså ni kan ju ställa frågorna här som helst till kursledningen såklart via Slack. Till exempel, eller i samband med handledningstillfälle, eller i samband med föreläsning. Kanske inte så bra vid examinationstillfällena, för då är det vi i kursledningen som ställer frågorna och ni svarar, va? Men handledningstillfällena då, ja, det är ju lysande tillfälle då att få en chans att ha ett enskilt samtal egentligen runt kring en uppgift med kursledningen, va? Så ta den där chansen, använd handledningstillfällena och nyttja dem. Det är ett rätt bra sätt man vill lyckas i kursen. Det är som att utnyttja de här resurserna som vi erbjuder. Okej då, kan man göra saker och ting när som helst de här 9 veckorna? Nej, det kan man inte. Alla datum och tider som rör kursen, de återfinns ju i kursens schema. Sen kan man ju skaffa sig alibi, det är egentligen det som den andra punkten står här. Och ja, det är viktigt att du deltar aktivt under läraktiviteterna. Ja, jag går på alla föreläsningar och sen sitter jag med mobiltelefonen till exempel och liksom har jag inte ett dugg vad jag säger. Jag har fortfarande inte fattat att det är henne jag pratar om heller. Nej, men alltså, man måste vara aktiv under, och det jag menar med aktiv, det är inte bara sitta på asslet här liksom och lyssna då, utan att sväva bort i något socialt media av något slag, utan man kan gärna ställa frågor, va? Det finns ingenting jag tycker är roligare att bli avbruten med en fråga. Och som vanligt så finns det inga dumma frågor, det finns bara dumma svar. Och är det någon som har någon fråga, då kan ni ge tusan på då att det sitter liksom typ 20 eller 30 andra av samma fråga. Så har ni någon fråga så ställ dem, herregud, så att ni deltar aktivt under läraktiviteten, va? Och peer instructions, det är väl bra att man deltar på de där, va? Så då har ni då tider som ni kan ta redan nu och boka upp att ja, nu är jag upptagen. Och sen så har vi då muntliga examinationer. Troligtvis kommer jag att vara tvungen att lägga in fler dagar på dem, men det får jag väl återkomma med om. Men just nu så ser planen ut i alla fall så att torsdagen och fredagen den 28 och 29 där, så kommer vi ha muntlig examination. Och via kursens webbplats kommer ni under någon vecka innan eller sådär att kunna gå in och boka en tid. Så ni själv väljer en tid någon gång mellan 8 och 17. Och sen har vi den andra examinationen då som är i slutet på oktober. Och sista examinationen, det är ju den sista kursveckan där, va? Och sen har vi lite gråa tider. Har ni läst dem noga nu? Bra, nu kan ni glömma dem, för det är alltså omexaminationstider, för ni har väl inte planerat att köra på första examinationen? Nej, men då kan ni strunta i de där gråa grejerna. Men det finns ju de som trots allt kör på en examination eller av någon anledning kanske inte kan delta i den. Och då måste vi erbjuda då inom 10 dagar efter ordinarie examination en förnyad examination. Eller omexamination om man nu väljer att kalla det på det viset. Och det är det som är lite grått här. Nu har inte jag lagt in i schemat någonting för den andra examinationen, för det är ju ingen som har tänkt köra på den, va? Det är bra. Och vems ansvar är det då att man läser saker och ting här? Är det mitt ansvar? Nej. Alltså education is not received, it's achieved. Det är någonting man tjänar ihop så att säga, va? Saker och ting kommer ju liksom inte flygande som stekta sparvar. Eller vad fasen är det för någonting som flyger in i käften på en ibland.
Och learning is not a spectator sport. Det är ju lite åskådarsport lite över det här idag, va? Det är ju inte någon som har ställt någon fråga hittills, va? Och så vill jag inte ha det, utan jag vill att ni ska vara delaktiga så att ni ska ställa lite frågor och sådär. Jag ska väl försöka bete mig så att ni har chans att avbryta mig också, va? Men det brukar funka rätt bra i alla fall på campus och räcka upp handen. På distans får vi väl hitta på någonting annat då. Det löser vi. Och sen så det här, jätteviktigt. Don't be afraid to ask a question. Don't be afraid to ask for help when you need it. I do that every day. Och sen var det inte den nuvarande presidenten i USA såklart. Han skulle aldrig uttrycka sig på det här viset. Utan det var den föregående presidenten Barack Obama. Som hade lite mer ödmjuk inställning till saker och ting, kanske. Personlig reflektion. Nej, men ställ frågor, herregud. Det är nu i kursledningen tid att svara. Och ni andra i kursen också, för ni kommer ju inte bara fråga oss saker. Utan ni frågar ju varandra grejer också, via Slack till exempel. Eller om ni nu sitter här i någon lokal och sitter ett gäng och kodar. Så man kan ju faktiskt prata med varandra. Man behöver inte använda och skicka textmeddelande. Utan man kan använda käften när man ska kommunicera också. Det börjar bli jobbigt det här nu, för nu har jag en febertopp, känner jag. Men vi är snart färdiga. Den första delen här nu då, det är 5 veckor då. Den 5:e veckan så har vi en examination. Och de här 5 veckorna då ska vi checka av så att ni uppnår ett antal mål här. Och mål då som har att göra med någonting som kallas då värden, typer av operatorer, uttryckssatser och variabler, styrstrukturer och funktioner, datastrukturer, arrayer och objekt. En hel del ord där som ni kanske inte känner igen, men om 5 veckor så gör ni ju det, annars är det ingen idé att ni går upp på examinationen, va? Då får ni väl ta den här förnyade examinationstillfället i anspråk i så fall. Men det är det här som vi kommer att syssla med här under de inledande veckorna i kursen i alla fall. Och det är de här grejerna då i kapitel 1-5 som jag tycker att kurslitteraturen är rätt så bra på det här. Men det finns såklart andra säkert källor som kan vara användbara att ta del av också. Vi får se vad vi hittar. Den andra delen av kursen, den rör 4 veckor. Och då kommer vi prata om någonting som kallas objekt och det som har med objekt att göra. Kanske lite arv, överskuggning, något flashigt ord, polymorfism och vad det nu kan vara för någonting, va? Och det är kapitel 6-11 där kurslitteraturen är mindre bra. Men det är tur, ni har så fantastiskt bra föreläsare så ni fixar det här i alla fall. Hybris? Nej, ingen alls. Utvecklingsmiljön då? Jag menar, ni kommer ju sitta här med era egna datorer. Vi kommer ju inte ha liksom, några förinstallerade datorer som ni kommer ha tillgång till. Ni måste ju börja med faktiskt att installera er utvecklingsmiljö. Det vill säga de verktygen som ni behöver för att ni ska kunna då jobba med JavaScript i praktiken. Och någonstans så måste man ju liksom ha en editor, alltså där man sitter och skriver text som ska kompileras på det ena eller andra sättet. Och det är Visual Studio Code och det är ett nytt verktyg för år. Så har ni massa problem med det där verktyget så kommer inte jag med en gång kunna svara på det. Då är det ingen annan som har ställt en fråga ni har. Mm. Så det kanske blir, istället för att det tar 10 sekunder att svara på frågan så tar det 20. Nej. Jag har väl suttit en hel del i den och det är ju ingenting som kan strula egentligen med det. Det är ett väldigt, väldigt bra verktyg. Annars hade vi ju inte valt det. Förra året så körde vi inte med det här verktyget utan vi hade någonting som hette WebStorm från JetBrains. Och det var väl ett jättebra verktyg. Men det var lite så knöligt att handleda det här verktyget för beroende på om personen i fråga som hade lite frågor runt kring verktyget satt på macOS av något slag eller han satt på en PC eller på Ubuntu, alltså någon Linux-variant eller något där. Så såg verktyget annorlunda ut. Det gör det inte i Visual Studio Code. Det spelar ingen roll vilken plattform ni har, vilket operativsystem ni kör, så kommer det se alltid exakt likadant ut och då blir det så väldigt mycket lättare att kommunicera runt kring verktygsrelaterade frågor. Och det händer väldigt mycket i det här communityt, för det här community-drivet utvecklingsverktyg.
Det kommer nya versioner varje månad med bugfixar och ytterligare fantastisk, helt onödig funktionalitet emellanåt, ja. Men den är väldigt bra för det som vi ska göra, nämligen att redigera och editera och kompilera, eller vad vi nu ska kalla det, JavaScript. Så här kan man gå in och ladda ner för sitt operativsystem. Och då finns det ju för Mac OS såklart, det finns för Windows och det finns för Linux. Ja, det finns en 2-bitars variant också för Windows här för mig. Quanta kostar då? Ja, hur mycket kostar det här verktyget då? Det är rätt kompetent det här, men det kostar inte en krona, det är gratis. Kommer ni att redigera HTML och CSS? Nej. Lite grann kanske om man nu läser webbprogrammera-programmet. Kan det hända? Ja, det går jättebra. Eller lägga till ett tillägg i det här programmet som fungerar kanonbra och sitta och redigera den typen av filer här också. Kommer ni att läsa C-sharp? Det går jättebra. Python? Ja visst, POP. Det är massor problem. Alltså, det är bara liksom tillägg då, för vilket programspråk man än väljer egentligen så kommer det här att funka. Så det här är en editor som ni kommer säkert att komma i kontakt med i fler kurser än den här kursen. Och här kan man ju då, såklart så finns det ju massvis med information här runt omkring vad den kan och inte kan och vad de vill skryta extra mycket om. Det är bara att gå in och läsa på webbplatsen så hittar ni. Ja. Frågan gäller om de här powerpointsen som jag kör, om de kommer finnas tillgängliga. Det är inga powerpoints. Det är HTML och JavaScript det här. Man måste ju leva som man lär. Ja, de finns. Det är bra, jag visste det. Där har de. Sen om man hittar något fel här också, då kan man gå in på GitHub och rätta det här felet och skicka det här till mig, så kan jag gå in och ändra på det här. Så ni kan gå in och ändra på saker och ting eller begära en förändring. Men det ska vi inte gå in på. Det är helt onödigt. Det finns inte ett enda fel i materialet. Något. Men Visual Studio Code, det är alltså den editorn som vi kommer att använda oss av den här kursen. Ni kommer att använda er av den här editorn säkert i andra kurser också. Lär er den. Eller den som ni föredrar. Den som ni har jobbat med i 5 år nu och vill inte lära er någon ny. Det här är inget krav på att ni ska använda Visual Studio Code. Men den editorn som ni väljer att använda och jobba med och se till att ni kan den riktigt bra, så sparar ju väldigt mycket tid för det. Har man inga preferenser eller någonting sånt där, då är det den här som vi rekommenderar hur som helst. Och i kursboken under programvaror och Visual Studio Code så finns det en guide som beskriver hur man bär sig åt för att installera den här. Okej, hur många minuter tar det att göra det här? Alltså skulle jag ha en helt ren dator, alltså med ett fräscht operativsystem, så skulle jag kunna ta och skriva en Hello World-applikation med hjälp av Visual Studio Code på under 5 minuter. Den tar väl kanske 2-3 minuter att installera, och det tar väl kanske några minuter att skriva lite kod som har att göra med att man vill ha ut Hello World i något konsolfönster eller någonting sånt där. Men det är inte så att man går liksom och installerar den här, så går man och lägger sig, så kommer man tillbaka på morgonen och så har det skitit sig halvvägs med installationen. Det har erbjuder Microsoft andra verktyg. Visual Studio Enterprise, som är kanonbra, som det är den som jag sitter med mest. Men den här är jäkligt bra också, tycker jag. Vad ska jag ljuga om mer nu då? Ja, just det. Visual Studio Code var det. Jag brukar alltid dra över 10 minuter, så det får väl jag idag också. Ni ska inte någonstans vid 3, va? Det är ingen spikmedlem som kommer hämta er och ska liksom guida er ner någonstans. Ni ska hämta några kort eller något. Nej, det är bra. Har du någon tid att passa då? Nej. Naja. Någonstans ska vi ta och exekvera den här JavaScript-koden. Vi ska inte jobba i en webbläsare i den här kursen, utan det kommer först i nästa kurs.
den normala exekveringsmiljön egentligen, kan vi då säga, för JavaScript. Men nu ska vi köra med någonting som heter Node.js då, som man ska ta och installera också. Såklart. Okej då. Nu har vi som står här, nu kör jag ju det här på Windows, så därför som det står här då, download för Windows, och så är det 64-bitars operativsystem. Och så står det två stycken rutor här. Okej, vilken ska jag välja? Vi ska inte välja den som det står LTS, Long Time Support. Utan vi väljer Current istället, för det är den som innehåller de senaste finesserna som språket JavaScript erbjuder. Så ni ska ta alltså och välja Current här. Så vi ska alltså ta och köra. Just idag så är det versionen 8.4, jag vet inte vad det kommer bli imorgon. Det kanske släpps någonting över natten här, vem vet. Men det är i alla fall den Current där, för den är den som innehåller de senaste nyheterna som finns i JavaScripten. Och det är det som vi vill hålla på med här, va? Det senaste. Inte som i matematiken, någonting som de bestämde på 1700-talet. Utan vi tar det som man hittade på igår istället, det är mycket roligare. Så Current är den som man ska välja där, och det står ju såklart i guiden, va? Men nu har ni hört mig säga det också dessutom, så det blir väl jättebra det här. Och sen så har vi då någonting som heter NPN. Det är en pakethanterare. Det står inte för Node Packet Manager, vilket alla människor tror, utan de som jobbar just på det här stället som heter NPN. Det är så löjligt alltså. Så att, det här är en pakethanterare, och paketen döper man då till NPN och sen så bindestreck då, och sen så namnet som den ska ha då. Mats fantastiska paket, eller vad det nu ska heta för någonting. Och då skriver man ju NPN väldigt ofta. Och har man då ett 104 tangentbord, amerikanskt, och man skriver då NPN lite kvickt då. Då blir det som så att när man har skrivit NPN färdigt, då ligger ringfingret över bindestrecket, så det går skitfort att skriva det här. Det är därför verktyget heter NPM och ingen annan krystad förklaring. Som att det står för Node Package Manager. Det var alltså avdelning för värdelöst vetande i den här föreläsningen. Sen gäller det att hålla koll på sin kod som man skriver, och datorer som kraschar, hårddiskar som springer hemifrån och vad det nu kan vara för några konstiga grejer man har fått höra genom åren, varför man inte klarar av att redovisa en uppgift i tid. Den tiden är förbi. Vi kör med versionshantering här. Vi använder oss av GitHub, som molntjänsten heter, som vi jobbar med, och då jobbar man med Git, och det har med versionshantering att göra. Och det här är jätteviktigt. Varför är det här jätteviktigt då? Ja, det är ju superviktigt i det korta perspektivet, eftersom det är ett krav i kursen att ni lägger upp allting på GitHub, på era egna repositorier, som jag eller Johan eller vem det nu blir som kommer generera upp dem åt er, så ni har någonting att jobba med, va? Och det är därför så viktigt att ni anmäler ert användande på GitHub via den här profilinformationen så snart som möjligt. Vi tar det sen. Men Git hur som helst, det är jätteviktigt att man jobbar med det där, och det har med funktionshantering att göra. Det är för att vi ska kunna spåra er progressionen ni sitter och jobbar med, framförallt examinationsuppgifter. Så att man kan se då att man inte skjuter in liksom 3000 rader i kod, så säger man att det där fixar jag på en eftermiddag. Så det gör man inte. Utan det där kanske tar en vecka, två veckor att skriva. Och vi ska kunna följa liksom, hur har det här gått till egentligen? För att vi ska kunna säkerställa då att det verkligen är ni som har skrivit koden. Sen att man använder det här verktyget i verkligheten, det är helt ointressant. Alltså när ni kommer ut och jobbar på företag efter utbildningen här, så kommer ni komma, ja, garanterat, om det nu inte är Git, så är det någonting annat som har med versionshantering att göra. Så det här är en superviktig kunskap att ha med sig efter utbildningen. Övningsuppgifterna som finns i kursen, hur vet man när man har gjort dem rätt då? Jo, då kör man tester som finns. Och det är det som jag har ett ramverk till här, som heter Mocka då. Så det ska man väl också på något sätt hantera, det är testramverket. Och sen det här med, man kan ju inte skriva kod hur som helst. Jo, man kan faktiskt det just i JavaScript, men vi vill att det ska skrivas på ett speciellt sätt. Så därför följer vi JavaScript Standard Style.
För den går igenom koden som ni skriver och så upptäcker de att där ska koden skjutas in lite. Nej, ajabaja, du får inte skriva några semikolon. Och strängar, det får man inte skriva i någon citattecken. Det är de reglerna som vi har i den här kursen, men det pratar jag mer om imorgon. Men allting som har med själva utvecklingsmiljön att göra, det hittar ni ju såklart i kursboken via de guiderna som finns runt omkring det här. Men för att man ska kunna då följa guiderna beträffande Git och sådana grejer, då krävs det att man har anmält sitt GitHub-användarnamn till kursledningen. Så det var ju jätteviktigt att man skulle göra, va? Jag tror jag sagt det 4 eller möjligtvis 5 gånger. Så hoppas att ni fattar att det här är viktigt. Så 3 minuter kvar tills jag är 10 minuter för senare, så vi hastar vidare. Och det här blir nästan ett öga i ett torrt, alltså vi kursledningen finns här och nu. Ja, helt otroligt. Har du problem så är det bara att fråga oss. Och så vidare, bla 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 bla. Nej, men det är jätteviktigt här alltså. Det är alltså just nu under de här 9 veckorna som kursledningen har tid avsatt för att hjälpa er. Så är det så att man har någon fråga, nej, jag väntar nog i 3 veckor innan jag ställer den här frågan, det verkar smart ju. De har säkert jättemycket att göra. Det är ingenting mot vad vi har att göra i nästa läsperiod, för då har vi ingen tid alls till att svara på frågor egentligen runt kring den här kursen. Va? Så utnyttja de här resurserna, läraktiviteterna som finns i kursen och fråga på. Vi försöker svara så fort som vi kan, och det handlar liksom inte om att vi har svarstider på tre veckor. Det kanske handlar snarare om 3 timmar i dåliga fall. Ofta så sitter ju någon av oss vid någon dator och poppar upp en fråga och vi vet svaret på den, så haha, ska vi ta och vänta liksom i 9 timmar innan vi svarar på den här frågan? Nej, fan heller, vi svarar på det med en gång. Under konsthostid då. Sen kanske Johan sitter uppe på nätterna och svarar lite kvickare än så, men det är ju en annan historia. Det är hans liv och hans fritid. Men alltså man måste ju ta ansvar för sina studier själva, alltså driva sig själv framåt. Och vi i kursledningen inom ramen för kursen då gör vårt yttersta för att hjälpa er såklart. Så vi får en klapp av axeln och en extra julklapp då av chefen då, bara för vi har en så fantastisk genomströmning på kursen. Hoppas han hör det här nu också, så jag förväntar mig det. För att inte tala om att varför jag förväntar mig av er då, att ni ser till att ni klarar den här examination 1 och examination 2. För det är ju det som talar om för mig att ni uppfyllt målen, så jag kan sätta ett slutbetyg på er, va? Så där. Nu ska inte jag stå här och ljuga mer. Det här är alltså kursens schema. Det är inte någon klassschema här, va? Så därför som ni saknar kanske ett och annat här, men i alla fall det som händer den här veckan då. Så imorgon så har vi då den första föreläsningen mellan 1 och 3, va? Akademisk kvart på det. Okej, kvart över 1 till 3. Så det blir den första föreläsningen som behandlar just JavaScript då. Och eftersom det brukar vara lite frågor runt omkring saker och ting beträffande utvecklingsmiljön och sådana här grejer, va? Så har vi lagt in handledningstillfälle här på torsdag förmiddag. Och på förmiddagen där så är det väl UDM, och eller för att säga mellan 8 och 10 så är det UDM och mellan 10 och 12 så är det VP. Tror jag mig kunna läsa ut av koderna som står där. Och sen så har vi ytterligare en föreläsning den här veckan då på torsdag eftermiddag där mellan 1 och 3. Sen så ser det väl ut de resterande veckorna i princip där, förutom i samband med när vi har examinationsveckorna då, så är det då handledning för UDM på tisdagar förmiddag och torsdagar för VP, så föreläsningar på eftermiddag, tisdag eftermiddagarna mellan 1 och 3. Ja, det ser likadant ut förutom examinationsveckan då. Då torsdag och fredag, så som det ser ut just nu i alla fall då, är vikt för att examinationer då. Och under de här så är ni ju inte enskilt uppbokad från torsdag 8 till fredag 17.00, utan en halvtimme som ni kommer att välja här någonstans, va? Så ni bokar själv er examinationstid någon gång under torsdag och fredag. Sen så har vi då inte en gul ruta där, utan den är lila där istället. Va? Där är det då peer instruction. Som en liten avrundning på den första delen, va?
Sen har vi då handlingen såklart under tisdag och tisdag förmiddag och tisdag eftermiddag. Men så ser det ut då. Det är de här grejerna som vi kommer jobba med under kursen. Och vi börjar på riktigt imorgon vid klockan 1. Samma plats, samma kanal. Tack för idag.